Vad ska jag köra? Eller vad ska jag picka? Vi behöver seriöst en tank. Ja. Ja. Motherfucking Braum! Leona. Braum, ja. Nej, Braum. Inte Braum. Braum suger mig. Braum Lucian, ey. Du kan blocka till den ulten. Jag kan blocka allt, vad fan. Jag blockar Viktor. Jag bryr mig inte. Kör Yasuo. Kan du köra Janna? Yasuo support. Jag är Janna main, bro. Ja, bra. Men vad fan, det är ingen jävla tank. Janna är tank. Men tank? Jag tänkte inte till support. Jag tänkte mer... top lane. Men det kommer bli trindat på. Hampus kommer ju aldrig köra tank på. Det är... oh my god, tror jag even. Wait. Det är Dallas. Ey. We get money. Alltså Hampus har ju en champion. Det är så champion det är fucking trindat med. Nej, han har Vladimir också. Ja, Vladimir skulle inte vara jättedålig att ha lite AP damage när vi har AD med. Det är pissed off lane. Fast vi har ju dock Nidalee och det tycker ja, jag exakt. Har varit. Men Nidalee har ju tank. Du, Edwin bygger jättemycket tank. Ja, för de har åt mycket damage. What the fuck is going on, dude? Är det pissed off? Är det pissed off? Eller Viktor upp. Hur kommer vara Viktor topp om det finns en fist? Jag vet inte. Basta. Vad spammar du? Sluta. What the fuck is What the fuck oh is going God, on, dude? De. Ja, det är bra för det var ju han... bra. Det var ju jättedåligt. Men hallå, jag tänker inte, jag vill inte söka för vem fucking Liva. Men det är ingen nivå av oss i alla fall. Kom igen. Ha, ska vi accepta? Ja. Ja. Men vad fan, är det någon här som äger Talon? Ja, jag äger Talon. Men fan äger Talon? Jag tycker inte, du tänker inte, jag tänker inte. Men vad fan, jag vill inte. Pick of Vayne, men jag kan ju inte fan inte picka support till 5's, man har ju typ en halv support. Nej, men jag pickar till Eddie, jag pickar till Eddie. Men jag har inte många champs heller, men... Nej, men du har ju några champs i alla fall. Ja, jag har ju några midlaners. Men jag har inte Talon. Nej. Men bestäm vad vi ska köra nu. Vi kan Gragas om vi kan. Edwin ska köra Gragas djungel. Vi kan first picka ja, Gragas. Ja, det är bra. Gragas är fucking och... Gragas ska vi måste ni first picka Gragas. Ja, vi är blue team också. Blue team. Banna i Irelia typ eller något skit. Banna i Joppy. Morgana. Morgana kan vi handla i botten. What the fuck? Vad ska jag banna? Ska vi köra? Ah, Katarina. Nej, kör Janna. Manna Katarina om ingen ska köra Janna. Jag menar, jag tror det är bättre om vi kör safe i farming phase, eller laning phase, och så bara går vi hem. Nej, hey, Edde, om jag pickar graggen till dig, vilka midlaners har du? Jag kan inte se nu, men jag har typ... Men banna bra champs. Vänta, okej. Okay. Jag har Annie, typ... Cassiopeia... Nautil är så jobbig. Det är vilken du spelar jag måste... istället. Jag vet inte vilka... Jag ska spela typ inte midlaner. Det är blank. Fizz. Fizz är väl inte, ja. Nej, jag är fizzing. Nej, jag vet inte. Du har väl Seraph? Ja, jag har Seraph. Kanske jag har Syr. Men oh my god, vad ska du ha för någonting? Nu bannar de Gragas. Jag tar Nidalee bara. Ja. Och vad ska du... Ja, men Yasuo är bra. Ja, det är inte jättebra om vi inte har någon knock-up. Nej, vi har ju någon knock-up i... Det kanske är Wukong. Yasuo Q. Ja, men... Åh, ska köra Wombo Combo. Ja, men du kan ju inte köra Mumu djungeln. Eller Jarvan. Eller, det vore ju epic nice. Alltså jag har aldrig kört dem, men jag har ju de champions. Har du Jarvan? Ja, men jag har aldrig kört Nej, Jarvan. Nej, kör inte Jarvan. Han är free to play bara, det är därför jag har den. Okej. Okay. Kör Guardian djungeln. Guardian djungeln. Du får fan köra Nidalee, alltså du har... Alltså, kan du kolla vilka midlaners du har nu? Ja, alltså egentligen, om det är känd topp, har du, då måste vi typ picka något som kan avbryta, alltså lite fett säkert när han kommer till bott och tantar. Jag tror inte de kommer köra känd topp. Typ när du håller på att döda så ultar han typ genom typ 1000 kyl och sen bara... Alltså jag tror inte de kommer köra känd. Kan inte du köra Riven, Anders? Riven är bara cancer. De tar Riven. Jag kan gå topp mot Riven annars. Men vad då? Vad fan ska jag? Ska jag bara Nidda djungel? Nej, Nidalee topp. Jag lirar stenhårt Nidalee mid. Nej, Nidalee topp mot Ruben. Ja, fast de har ju ingen tanks. Nej, för sig. Det är om Hampus är sugen på att köra tank djungel.
Vill jag ha Janne eller Morgana? De har ju ändå en del CC. Bara från de där två pixeln. Eller kör ni med mig? Ge mig en spell shield. No one will expect it. Vill du ha Janne? Alltså jag behöver ett item till. Jag behöver ett item till. Org. Va? Org sa jag. Vadå org? M-O-R-G-A-N-A. Men jag hör ju inte, alla pratar ju samtidigt, så jävla svårt att höra. Communication. At its finest. Nu jävla blir det priority speaker. Vem ska vara shotcaller? Jag. Shotcaller. Nandi är fan inte shotcaller. Jag visste. Om man en Vayne spelar i shotcaller blir det ju Urfan suger. Jag kan shotcaller om jag vill. Hallå, jag var alla... MVP några tiden. Jag vet att alla Vaynes är ju för toxic. Ja, land är inte toxic. Nej. Men de flesta Vaynes går in NV5 och så bara no follow up. Eller typ fida sönder i lane. Oh my god, this jungler. Alltså Morgana är typ OP mot deras lag. Vad skulle du göra? Vad hade du för något? Vänta, jag ser att Annie, jag ser Kasi Peja, Shogath. Skulle ni gå topp eller skulle ni gå djungel? Du går topp. För mig spelar det ingen roll. Fizz, Ryze, LeBlanc, Yasuo ser att. Ja, jag tar Yasuo då. Ska vi köra Wukong typ? Jag blir körd av henne. Det finns hennes farmar ändå. Mm. Okay. Nej, kör något du kan möta henne med va? Ja. Annars har vi ju bara en knock-up. Ja, jag vet. Ja. Yasuo bra. Men hade jag gått Wukong så hade jag inte kunnat farma. Alltså grejen är att Yasuo är inte ens bra i den här metan. Jo, det är. Nej, egentligen det är inte Fizz AD topp heller, men det praiser du som fan, jävla idiot. Men det jag kan inte trycka på yes, det är tur att ladda bara. Stress. Rippa där. Stress. Alltså deras lag är ju typ 100% cancer. Ja. Men vi är ju bättre än kolla, du. De har Kalista, Ult CC som knockar upp dig i 3 sekunder. Leona som låser ner dig i typ 5 sekunder. Ari som charmar i typ 3 sekunder. Riven som kompar CC. Det ska vi kolla vilka skrups vi har. Det är förmodligen typ såhär brons och fan brons 5 allihopa. Oh my god. That aristocrat Vayne with the glasses taking less damage from the sun. Det är taktiken. Insane ja, damage. Fatta that prediction liksom. Du kommer ju ta en damage mindre. Från varje Leonas typ ability att köra. Hej. Fan vad jag kommer skratta om du överlever såhär med typ 1 HP. Eller typ såhär 3. Bara för de jävla klas jag pay to win. God damn it, Rito. Fix game please. Ja, vänta, de det är fan en hidden passiv va? Ja. Det kommer ju upp så här som informationstext så här, did you know? Twitch gang ABB. Visst har vi vunnit en match på det här? Jag vet inte. Nej, vi är 0-0 tror jag. Ja, grabbar. Det är i alla fall ganska even matchup måste jag säga. Ja, 86 procent vinner Attio med Vladimir. Leona är support main, Kalista är ADC main, Rek'Sai är top main, Ahri är mid main. De är bra. Vi är bättre så. Ja, vi är bättre. Bullshit. Riven ska ju få kukis. Trevligt. Nej, fast hon är jävla fucking lesbien. Hallå, bygger du full damage på Vlad? Och sen blir du tanke på grund av AP'n eller? Jag bygger inte full, jag bygger först här Life to Life in it. Ja, spännande. Sen bygger jag Rai Life. Ja. Men sen då, du? Sen bygger jag typ Rabbados. Du är typ full damage och sådär. Ja, det är ganska OP. Det blir quadra kill och nästa penta kill idag. Du, när Vlad kommer att flänka så här backline, det är ju så här RIP. RIP. Okay. Om någon dör i gamet, då jävlar.
Ain't gonna happen. Den som dör mest, den är sämst. Det kommer nog vara jag. Du är sämst. Oh my god, nästa. Aldrig. Oj, jag kan dö. Kalista Leona, fy fan vad OP. Det där finns spelskydd, bro. Det kommer inte, jag kommer inte kunna göra ett skit om jag spelskydd. Om jag failar, då är du död. Ja, vi kan lägga en legendary. Jo, det är sant. Om farsan failar så dör du. Alltså, du får ju tänka på att om jag använder min spelskydd så kan ju Kalista Ulla bara slänga in Leona i det. Ja. Jag kommer maxa spelskydden som två bara för att de inte skulle kunna ta ner den så snabbt. Hampus, vi tar röd, kom. Okej. Okay. Seriös. Jag vill ta röd. Rich gang. Hampus ska ju tanka. Han... Get that red man. Men Hampus ska ju tanka, sen går backaren och... Jag kan tänka ett skott som backar sin QL. Nej, men sen går det B och TP tillbaka. Kan det man göra? Eller seriöst. Ni får ju warda lite. Nej. Rich gang, det är lifestyle. We don't ward. It's our lifestyle. Då är det okej. Hade du smitat? Varför smitar du inte i början? Nu får jag buffen, jag kan stunna den andra redbuff direkt. Om du kollar om du tar redbuff, eller kanske om du kollar om du tar redbuff. Nej, jag tänker inte kolla. Ja, jag kan på det. Men alltså, den kommer inte ens komma nej, fram nej, till nej, mig. Nej, är du fucking seriös? Tack. Ja, det där var jättedumt, det var jag tänkte. Det är ju inte bra att Oskar ska behöva gå B. Nej. Inte men det är ju riktigt segt mot deras jungle, så att säga. De har inte en reveal av off eller någonting. Hon tar en cam. Nej, hon tar en cam. Ja. Grejen är att jag kan inte, det här var tactics, jag kan ännu inte pusha mot henne. Nu kommer jag upp till den här waven. Nej, vad gör du, Edde? Jag tankar XP. Va? Jag fick nästan level 3 för det där. Åh, för fan, jag kommer bli så jävligt körd. Hon är väl inte till lanen? Det är väl två? Jag har en känsla av att det räcker inte annat komma. Ja. Vad har hon gjort? Djungelcamp. Men du gjorde också ett djungelcamp. Jag är level 3 eller level 1. Hur kan du vara level 1? Jag är level 3. För att jag inte fick någon XP. Ja. Fick du ingen XP av den? Jag fick kanske så här en tredje level. Ja, det är typ inget. Så jag går och vårdar. Stay safe. Rex är med. Jo tack. Rekt. Rage gang! Såg någon där? Ja, jag såg att du juka. Rage gang! Så är med. Got a full ounce and a 20. Åh! Oh, du träffar den där också. Men jag är ju god för fan, jag är ju Morg main. Jag glömde. Jag är full gott. I forgot. Bror. Men det kom... Babe, sitter han mid för? Hampus, kommer du ihåg de goda tiderna när jag körde, när du och jag körde båda? Och det enda jag kunde köra på Morg. Ja, jag blir babysitter mid. Ingen flash kvar. Okay. Rich gang, fuck. Han möter en ribben. Det är mer cry rights. Ja, jo faktiskt. Fast 2v1 är inte heller så kul. Men ribben är typ option. Ajajaj, inget bra. Det är så jävla fucking bög i kämpen. Helt seriöst, jag kan all inna mig bara, hela tiden. Jag hörde att det var Morg mainet, vad hände? Oh my god. Fuck. Det är så jävla kärn, jag är överlevnad. Det jag är underlevnad för fan. Jag borde aldrig hjälpa det. Nej, det var en dum idé, det var kul. Feel my pain. Ja, vi måste fokusera på farmar nu. Jag litar på att Eddie carrier. Ja, vi får se så. Det kan man kanske dö om vi går den. Eddie fick ju pentagon innan han måste ju carrier. Katta. Ja, exakt. Så om jag ska vara ärlig så väntade man inte den där damagen på igen. Nej, det var jag ganska mycket. Jag hade ju flash och heal. They will suffer. Alltså, jag skulle ju överleva. Rexa var topp. Ja, men jag var på väg middag.
Alltså han är ju så jävla bög som freezar också. Vi borde också. Freeza lanen typ här, usch. Jag kommer med. Nej, jo. Han kommer bara all innan mig, alltså. Det är ganska viktigt att vi köper pink. Att vi köper pink wars det här gamet. Hallå, SS spotlight. Men nice, satt nu, nu är han låg nu. Mm, jag kommer tillbaka med tag. Kalista, Cutlass. Pusha din jävel. Och nu hittar hon level 6. Jag är liksom inte ens 5,5. Gå upp i och TP. Jag har inte TP. Oj jävlar, nu är han här. Han är där. Jag laggar. Sen nu. Alltså, är nu tillbaka. Ja, hennes hopp är fett uppe. Det är typ omöjligt att bli ganska skratt. Hedde går och farmar med lite såhär snick. Ja, exakt. Hon är 6 minuter, ja. Fitta, komt hopp. Han kommer vänta på att de pushar. Mm, jag kan med. Jag skojar, han går in direkt. Eller idiot. Det där var ju jättedum. Ja. Ja, du kan du komma med lite. Hon är ju... Nej, hon går mot dig. Ja, du är inte level 6 än. Nej, jag vet. Grejen att anledningen till att Leona och Kalista är så mycket damage, dels är det ju Leonas passiv. Sen är det Kalistas passiv som gör att man gör typ 12%. Alltså hon har ingen ult eller flash. Ja. Du vet vilka jag menar. Jag har ju ult om alltså en mindre. Hon är level 7, jag tror att det är 6 än. Jag måste gå top lane, så jag... Ja, jag gör det. Ja, hjälp lad. Ska jag inte komma, eller va? Nico, vad fan ska du göra? Om jag bara gör lite damage på henne, så hon inte kan pressure. Jag kan komma topp. Jag har ult så. Om vi kom bara halva damage på henne där. Jag kommer inte döda, går in. Okej, hon aktiverade ult. Hon vill ha dig. Nej, okej. Ja men, jaha. Det var det där jag var typ rädd för. Ja, den är för fan. Ah, oh, nice, GG. Ja, oh, nu är det bra. Var det fucking assist. Är det blå uppe? Ja. Det är fan ja, det så hårt att driva så jävla mycket. Alltså, bot är ju ganska OP kombo, måste jag säga. Ja, ja. Men ni pushar ju hela tiden, helt så. Mm, det är svårt att göra någonting. Pushade. Vi får väl hålla oss freezade. Fight and train. Jag tror den pink ward där, Hampus. Jag också. TP in bakom mig, han hade kunnat döda mig om hon försökte. Ja, jag vet inte varför han inte gick för det. Här, kom. Do not dally. Så. Ja, hon är här, varför? Varför pushas längre för? Säkas ju. Okej, Rexa är ut där. Fuck, han bara... Jag vart skit. Han kommer få sin jävla IA, han kommer få sin jävla IA. Fuck off! Bra. Nej, ja. Akta. Ja, det kommer, Ja. Spring varifrån. Om man ultar kommer den innefattas ju. Ja. Det är en pink ward här i. Ja, oh, fuck. Eller, ja. Ja, jag är ju himla kör. Nej, okay. Jag ska bara. De missar ju allting, men så har de jävla target där abilities. Ja, de där target abilities är nu lite svårt att dra. Pusha, nice. Pusha. Nej, midlane är en good guy. Har du ingenting? Det är inte. Oj. Pusha bara mig. Nej, gör det. Åt halva, två tur, nu kommer Riven. Jo, men jag kan inte pusha. Alltså, du ser ju liksom. Jag såg min ward och jag skulle warda bussen. What the fuck, nu collapsar ju Leona på mig, grabbar. Du har ju live. Jag kommer här. Oj, nej, det missade jag.
Alltså vi vill inte fighta mot. Om deras spotlane är med förlorar vi. Det är typ så det. Okej. S är spotlane. Nevermind. Lane switcher då? Ja. Oh fuck. Yes, jag är ljud. Åh, vad dåliga de är. Men du hade mig ändå då. Vill lägga. Bra jobbade. Ja, du med. Oh shit, han här. Kan du ta alla. Där är han är här. Jag vet inte vad han är. Du vinner i farmbar, så du vet. Ja. Med typ en wave. Vad gör de? Jag kan inte gå upp. Är du döda nu? Döda. Fan också. Jag har damage streak. Det är det. Hon lägger sin stärk på, så hon skjuter på minion. Sen försöker hon last hitta mig igen på minion. Så jag har inte ult. Nej, det är därför jag typ chase. Jaha, på minion wave. Alla får köpa en pinkboard. Jag har köpt en pinkboard, jag gör. Jag har fått mina damage items. Jag Vad ska jag göra? Feel my pain. Hade jag inte haft spellkill där, hade jag varit död dyr. Det här sticks är inte bra. Alltså, jag vill att de divar så rotar jag dem typ under tornet. Det är det enda sättet vi kan få kill typ. Jag kan rumma bort också om jag får köpa mig. Vi kan behöva en dunk. Ja, jag kan komma till när de pushar. Jag kommer eller jag pushar upp. Oh fuck, jag är så jävla död. Ska jag stanna eller gå B? Femma. Det är ingen som kommer till få stick. Jag har fan råd med Blade. Vi går B, så ni får vänta med hela ska. Ja, visst. Ta den. Ta den hela tornet, är det för fan fel? Jag tog inte. Det är ju bara bot som är feedad, vi andra vinner ju. Arg och också enkel, men ja. Det är ju lugnt. Okej, kommer du för sånt? Ja. Nej, vad dåligt. Åh nej, de jag tror hon kan insta killa dig. Ja, jag tror det är sådana för det. Allt det här för... Kolla mid det där, det är easy kill. Vi pushar dem man ber. Snälla. Gud, snälla. Han missar sin hjärn. Fick du double kill? It's getting wrecked. Det vill vi ha. Jag kommer upp med lite deep wards. Så vi vet vilken sida wreckar jag på. Gör det. Han är alltid topp, inte warda. Jag har alltid topp, läget. Men det är bra att veta. Nu går väl topp igen. Ja, där kommer de ju. Men det var trevligt. Jag kommer. Kalista är där, jag kan inte komma. Kommer en turn up. Nu kan jag komma. Alltså sluta, alltså OP. Seriöst, eller tråkig kärn. Ja, Brexit. Alltså sluta, de är så jävla besatta att döda mig. Jag bryr sig inte någon annan. Jo, jag prickar henne! Oj, jag borde inte fått in där. Alla är deras långsamt. GG, Issy! Jag borde dött där. Issy! Men... allt det där var kalkylerat på grund av min pool gjorde mycket damage på den. Han har inte ult. Nej, men Rex är här. Hon frös och försökte baita nyss. Han tar. Jag ska bara. Jag tror det är bara för något så att det är väl.
Jag vinner mot alla de som vinner i alla fall. Men även om jag är här uppe så är det fan inte. Jag vet inte om jag ska köpa Mercury Treads eller Ninja Tablets. Ah, ja, jag vet inte. Jag tror det. Tror du det är bra att köpa dem där? Jag kommer. Köpa Mobility. Nej, jag måste ha Mercury Treads, för om jag kommer att spelchilla dig så får jag inte bli perma CC. Ja, så missar jag den. Jag behöver lite MR. Ja, RIP. Han har... Åh, han omprisat han var där, nice. Fan, jag bygger en chatta. Men alltså, Rex är nog upp och så... Åh, vad onödigt. Without mercy. Vi måste typ köpa mer Wars. Ja. Gå för mid turret nu. Mm. Jag vet inte hur vi kan göra så mycket åt det. Nej. Hur långt kommer vi ta det bara? Fuck, nu kommer vi dels botten också. Ja, jag är på väg. Vad händer han? Hitta också. Oh my god, vad tur jag har. Nice, guys. Du måste ta hopp eller hoppa. Jag upplayar den för att få. Nej! Nej, det där träffade ju. Det där, den där kun borde ha fan träffat. Yes. Fan också, de tycker att de inte hopplane. Men nej, de får inte tona, tror jag. Jo, det gör det. Jag kan inte deffa den. Om jag går dit så dör jag. Någon går topp då, typ färsen. Det är för sent. Jaha, det var det, ja. Ta den här, annars kan de komma bakom oss. Riven är missing. Grabbar, vad hände med pinkboarden vi skulle köpa? Nej, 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 jag kan inte se. Vad fan är det som händer? Ja, GG. Min skärm gick... Så jävla typiskt, det händer precis där. Vad hände? Min skärm så här bytte till min desktop. Då måste man typ vänta några sekunder innan man kan byta tillbaka. För det blir helt svart på skärmen. Så jag kan inte göra någonting. Ja, det är många mid. Det är jag ändå en Kalista inte med. Fan vad han skadar. Akta dig. Jävla Black Cleaver OP. Way damage, skirmisher också. Åh, att hon träffade den där shamanen i någon väg. Vänta, kan du blocka den här? Japp. Kan du blocka Leona i? Mm. Hon ska inte kunna vinna. Hon ska inte kunna vinna om hon använder alla sina bilder till att hoppa över väggen. Okej, okay. Mm. Vad fan är det som skadar mig från dig? Basic attacks. Hon kommer, det kommer, det kommer. Nej, hon knockar över mig på andra sidan väggen. Bullshit champion, det där är. Ja, det går inte att fånga henne heller, ni förstår. Jag visste att hon var över väggen. Jag tror inte fan att jag skulle döda den. Ja, hjälp mig med förslagsvis. Backa också. Är du säker att ja. De borde ha kunnat döda. Nej. Nej, inte med pool och allting. Kalista kommer där. Direkta. Det är cool. Men alltså, hon skadar ju så jävla mycket! Det jag inte förstår är hur hon har 306 AD med ett item. Hon har ju bytt 20 items. Alltså hon får 10 av den, 10 av den, så får han 25. Det är 45 och sen 75.
så blir det inte 300 direkt. Feel my pain. Jag vet inte. Dragon är i alla fall uppe snart. Nej, men hon måste ha base AD på typ 100 eller någonting. Jättemycket. Går det när vi ska healing AD eller? Hon måste ha flat AD runes nästan. Jag kan pusha topp eller så. Hon har 15 AD tror jag. Det är Dragon, 20 sekunder. Jag tror inte vi kan contesta alls faktiskt. 30 sekunder. Ska vi bara lämna den? Alltså kolla vilken jävla vision de har. Kolla fucking Rexen, han bygger BF. Någon av er måste ju köpa wards också. Jag har ju köpt typ, jag har köpt fan mer wards än vad du har gjort, nu räknar bort din sides nu. Men jag köper inte wards som jag har. Nej, men jag har köpt 3 pink wards och 2 vanliga. Så de måste squish allihop, vi är all in. Ja, där rack 100 guld. Ja, men vi kan inte göra något riktigt. Nej, men det är bara jobb. Vänta, det är någon i busken här. Förut. Ta dem. De tar dragon nu. Ta dem. Mm. De är splittade. Ja. Ja, nu tar vi dragon. Fortsätt. Han kommer lägga stilar här ju. Ja. Det kommer vara 50-50 för att få den. Åh nej. Vad gör Leona om man står där? Nej, det ska jag riva lite. Jag tror att den är apa nu, så att den livade. Okej, bra. Nej, kanske inte. Jag kunde inte riktigt gå in för hon bosade. Någonting kommer jag börja dö. Nej, är det seriöst? Ails! What the fuck? The motherfucking ails. Ta den där, eller? Roots gang! Ey, Farsam, ta den där. Det är nu ni ska vara såhär disrespectful. Farsam, ta den där. Om han TP bakom oss kan vi dö, jätteenkelt. Därför vi här också, bror. Jo, men alltså, det var extra grejer. Ej, kom. Vi tar deras röd, den kan vara uppe. Nu kanske kommer. Ej, han är här! Utan. Det där kör liksom. Det är fan bara full damage, jag vet inte. Jag kommer TP också, jag vill döda henne. Nej, hon. Lord! Varken äcklig champion. Nej, hon ser långt på. Sluta. Jag kan lista! Men alltså, åh, jag hatar Charmin. Här, backa, nu är det farligt. Nej, det är fan död allihop. Då är det typ Ace igen, ju. Vad fan håller de på med? Kan du ulta vara iväg? Nej, jag tycker bra nu. Vi tar det här tornet, va? Känner jag. Olander var inte smär, ha? Har ni tornet här? Du, jag fick min Rod of Ages på den här backen typ. Det är ganska bra. Jag fick 2 binds på Kalista så det var bra. Det var typ därför vi vann. Ja, farsan. Jo, fast jag varit skitbaitad av andra. Ja, farsan. Totally you. Jo, men det var bra faktiskt. Jo, men andra baiter, alltså andra binder baiter du sönder mig, du bara in! Jag stod och har det så här precis bredvid och bara döda. Nej. Ja, jag fick panik när du började skrika så jag gick in och dödade binder baiter. Jag är typ 2 HP. Kolla bara inte, kolla 360! No scope! Jag svär mig så här. De har en fucking cheat, oh fint. Alltså vad fan, alltid jag! Alltså, vad fan, hur kan Rexer komma härifrån? Vi har inga wards. Fight, thank you. Nej, men det är inte att jag inte ens där. Jag behöver inte stå där. Alistair är bakom oss. Vi har ju land. Men fuck Alistair. Och Landy går hem. Oj, nice spirit. Tack. Kalista är någonstans. Jag tränar på dem länge. Grejen är att Rektar går alltid under mig och åker upp mig, då är jag död. Hittar jag ett skit då. Ja, det här är ju bra. Ska vi bär? Why not? Why the fuck not? Why? Är det så bra att man bara en buske här och chillar lite igen? Typ sweepa den här busken. Jag har ingen.
Här kan man chilla. De kommer ju vilja komma här. Typ ja, Ari kommer i läget. Det får vi vara beredd. Träffa på Ari. That's well shit. Oj, ni är inte det. Pentakill! Ta penta. Nej! Det där äckligt. Det är penta. Edit! Ja men, du måste ju hålla mig. Du kommer ju känna lite. Du kommer ju, du är kört. Jag kommer ju svara. Gå inte bara. Edit. It's close enough i alla fall. Ja men nej! Jag har aldrig lyckats. Det var pentan! Ja, exakt. Det var den. Ja, men det var värt ett försök alltså. I won't blame you. Det var värt första försöket. I alla fall. Sen, fortsätt. Men slå tornet. Ja, hon var fan med. Jag trodde inte hon. Nu är det för sent. Ja, jo, men... För hon backar så. Jag gillar att Hampus Alfa köpte en pinkboard. Han är den som... Han är här. Han, killen kom här. Växer. Det här är min pinkboard. It's aggressive as fuck. Jag vet. Det är bra med såna ibland. I don't give two fucks. Hallå. Vad gör jag är kvar du? Där. Hey, fuck. Kunde ju fan dödat henne. Jo, jag tror det. Nej, det, hon kommer ju hoppa det. Iväg så fort han är in på henne. Hey, nej. Jag tror du kan one-shot henne. Jag playad. Nej, du tar henne. Jag kommer. Det kommer... Nej, alltså, att han lyckas med det hela tiden. Alltså, han ska... Fuck Rexar, alltså, seriöst. Det är helt omöjligt att komma ifrån den. Han är så jävla snabb. Vad bygger han? Bygger han en jävla bloodthirst? Han bygger ju skitmycket damage. Så jävla dryg. Han är ändå fett. Kaken är uppe om 20. Den här våren är fett bra när man ska pusha. Vi skulle kunna ta deras blåbuffet. Men det är NVN här. I don't give a fuck. Det gör det, fan är bra. Ja, det är bara att jag är tanken. Nej, men jag menar, alltså, vem var det? Det var någon som sa till mig att han inte var bra. Vilken omanlig din fucking finnare. Alltså, så jävla fucking bög i champion där. Vad fan, jag tog ju den här. Åh, jag fick 5 guld för GG. Ska vi ta Leona? Jag tänker ta Kalista. Vi tar Leona, Jade. Ja, slow. Nice. Best spear. Riven är det tida som helst. Försök inte. Nej, jag försöker inte. Hon är tjejsen. Gärna. Hon är ju förfidad. Hon såg mig här, jag knockade upp henne, så kom ju tillbaka sin E, alltså du... Jag vet. Lilla fitchamp. Nu CP, jag orkar inte, jag hatar på det. Nej, nu laggar det, nu laggar det. Prioritera den då. Det finns farm förresten. Måste vi komma B, Hampus? Nej. Gunnar borde backa. Ja, ändå, vi måste backa därför. Oh. Free red buff. Jag träffade inte ens, jag träffade med utan ingen damage. Nej, jag vet. Det var nog väldigt skittanke. Ja, jag har inte så mycket HP. Så. Det där är ju. Åh, vi råkar igenom det. Nej, jag kommer. Men... Oh my god. Jag kommer här. Hon kommer jaga. Nej, jag kan inte. Åh, vad jobbig. Hon var ganska stark, måste jag säga. Ja, alltså, jag satt och kollade just där. Hon är full fucking damage, bara. Vänta, Rexa är level 12, när jag var level 10. Nu var han level 14. Då blir det 15. Jag kanske borde ha lite bär. Alltså, Rexa är inte ens... Rexa är inte ens bra, det är bara att om man katar en person, då är du död. För han ska inte du. Han skadar så jävla mycket. Han är tanky också. Skaffa lite ping control. De gör ju bären. Det är det jag säger, det är inget. Ja, jag är gjort för den. Alltså, kolla nu är jag död. Hejdå, ha det. Alltså, hon kommer ju kunna chasea fatt mig hur enkelt som helst. Spring ner mot mig. Jag kommer här uppe.
Oj fan. Jag kommer också. Ner. Så jag är ju Ryland. Det är farsam, jag kommer. Jag vill lämna. Bro. Ja, det är ju inte så mycket. Oh shit. Kom hit dina fittor. Det här är seriöst. Riven har QSS, det är typ därför. Ja, jag vet. Jag märker det. Ta ett torn. Ta en Nexus-torn. Den har typ 200 HP. Jag gick ju och tog den. Ja, jag kollade inte. Vi pushar bara. Vi har fucking Baron bara. Oh shit, vi tar han, vi tar han. Ja, han kan inte. Oj, han kanske kan ta mig. Men jag tog det. Jag träffade min meter. Det är så jävla mycket fucking cancer. Min är så jävla cancer där med Baron bara. Ja, jag vet. Det, alltså, det, jag tycker mest att man ser inte nu så jävla mycket i vägen. Mm. Det där var inte ideal win one, måste jag säga. Nej, men jag var mycket sjuk. Och landet tog ju åt ju allt. Varför fick jag aggro för? Nej! Ja. Nu är det upp en Nexus. Nu ska vi inte hålla på att dansa framför. Nu går vi bara som fem. Alla har ju typ förlorat deras bärn. Ja, vi går på fem. Vinner game. Om alla köper en pinkboard, please. Pinkboard, men vi har inga item slots kvar. Men därför Nej. Köper man dem innan item slotsen blir fulla. Men jag har alltid fulla items. Ja, ja. Edvin full bild 3 minuter. Precis. Röd är ju uppe, tror jag. Ja, jag tar. Herregud. Oh. Har de mycket armor? De har fan inga armor, de har inte köpt ett enda armor item. Jo, Leona, Rek'Sai och Ari har ju armor. Det tycker du överdrivet att jag är här, va? Oj, ja men Rek'Sai köpte det nyss. Han är vid Red Buff, så ja. Men jag ville hellre göra klart en Infinity Edge. Ja, ja, ja. Du har ju ändå armor på henne i din passiv. Mm. Eller i din ult, eller vad man säger. Ult-passiv, typ. Okej, ska vi gå upp på topp, känner jag? Vi tar bara topp. Jag ska plocka Riven bottling, vänta. Jävlar vad brunt den är min nu. Kan du ta Riven, helt ärligt? Hon typ kan... Oj, danger. Underestimated. Mm. The fight. Ja. Kolla. Jag pushar alltså, topp i alla fall. Rek'Sai går allt... Jag tror inte Rek'Sai har engagerat på någon annan än på mig. Three kills. Ja, men jag får alltid vara bait. Is this the penta? Nej. Där borta är Riven. Men skit i Riven! Nej, så mycket. Fan, så ringer telefonen också. Hampus kom. Det kan hända. Hampus tar det där. Death in the minions. I see.